värdefrukost, så sörs man mitt och liv. Ett pizza liv. Ja, det hör ju själv. Det är Christer. Du måste skrika! Va? Ja, nej det är ju... Man tar ju inte lätt på religiositeten här. Ja, herregud. Här sitter man och njuter av sitt lilla pyttelilla kaffe som är så litet så att skeden inte ens syns. Med sin stora macka och så. Ja, och så... Vad var jag nu någonstans? Jo, och så börjar det låta så där. Nu är det tyst. Tyst som i graven. Nu äter vi igen.